Hej, jag heter Christian. Men det är bara min mamma som säger det. De flesta kallar mig Lex. Just nu är jag på väg in i norska fjällen för att jaga vildren med mina vänner Kalle och Lillove. Under alla år jag har jagat har detta varit min drömjakt. Nu är jag på väg. Det känns overkligt. Vi har haft turen att få varsin licens. Kalle har licens att skjuta en kalv, Lillove simle och jag har licens på en stor bock. Här kommer mina kompisar, Kalle och Lillove. Fan, vilket ställe! Var har vi hamnat? Helt sjukt! Det känns ju som ren landskap. Jag ska montera den här så man kan filma genom kikarsiktet. Jag kommer jaga med den här. Deerhead. Den borde heta Rain Deerhead. Så bössan och ammon. Om jag bara gör mitt jobb så kommer jag träffa. Det blir kärvt för renen om du, om du hittar på någon. Vakna upp här i morse, det var ju helt magiskt. Alltså. Ja, vilken inravning. Och så få, alltså jag har ju varit på fjällen mycket, både svenska och norska, men aldrig liksom i jaktsammanhang. Jag har inte ens knappt jagat ripa på fjället. Nu ska vi ut och smyga på vildren, det känns ju så jävla häftigt. Alltså. För mig är det här ganska liksom speciellt, för att jag har drömt om att jaga vildren ganska länge. Anledningen till att jag började jaga var min storbror som började jaga. Och han var jagade vildren, det är väl 10-12 år sedan nu. Men sen dess har jag så jävla mäktigt ut på bilderna. Sen dess har jag drömt om att komma hit. Ja, men vi har också pratat mycket om det här att alltså åka iväg på någon riktig strapatsjakt. Alltså vildren eller då. Alltså i bergsmiljö, fjällmiljö. Ja, för det är ju det. Att få jaga i berg, ja, det har jag aldrig gjort. Det är sällan, jag tycker så himla mycket om att vara i berg. Det är något med, liksom, dels vyerna såklart, men också akustiken. Jävlar. 30:e. Ja, det är det. Det ligger 4G i stugan här. If I'm lost along the way. Jag vart ju less på att dricka kaffe, så jag smög upp på något krön här och bara kikarspana. Och så ser jag på kanske 400-500 meter. Alltså precis uppe på höjden som en rygglinje som jag uppfattar som bara försvinner bakom och rörelse, så jag hoppas ju inne lite att det är en ren här borta, annars kommer jag bli idiotförklarad. Jakob har ju som bara ett, han har som ett tonfall. Men det var ändå som att man hörde allvarligt i hans röst när han såg att Lillove och komma ner från den här stora kikarsbanan. Det är rätt mycket som hänger på Lilloves obs nu. Alltså det här snor ju liksom 45 minuter av jakten. Det kan man ha sett ett får. Och kolla, en örn. Så det känns som att jag kanske inte riktigt tror.
det där var banditen i dramat. Det var den där bruna pälsen. Det var väl arslet på det där fåret sannolikt som jag såg försvann. Borde förbjuda bruna får. Jag sköt den och sen så tog jag på trofén lite snabbt. Ja, grattis. Ja, men tack. Grattis i efterskott. Först så träcker vi vildren alltid mot vind. Och vi har i sörlig del av terrängen så att det är mesteparten av ren har träckt nu. Den är väldigt känslig för lukt så att du är nöjd alltid. När du ska komma i kapp med en sån och ta hänsyn till vind. För att de vill gå, ja. Alltså känna vittringen framför sig. Ja. Det är så otroligt svårt för mig med norska. Jag fattar liksom ingenting han säger. Så jag får på fråga i det hela tiden. Så här, liksom, om det här stället. Om det, liksom, jag fattar inte vad. Alltså, jag ler typ. Jakob sa precis, tror jag, att när vi kommer upp på toppen här, då blir det bra utsikt. Alltså då blir det bra utsikt. Har han sett? Ja, det är kanske dags att se ett brunt får så att det blir lite pulsökningar igen. Klockan är 3:10 och vi har ätit en kanelbulle och druckit en kopp kaffe på hela dagen. Norska lunchkulturen är under all kritik. Du har sett Star Wars, va? Nej. Men de gamla har du sett? Finns det flera? Du måste ju ha sett de gamla Star Wars-filmerna. Ja, men du har ju inte druckit Portello. Du visste ju inte ens vad Portello var för någonting. Det är ju helt sjukt. Det är en äppelläsk, eller? Ja, det är den bästa läsken som finns. Om man ska summera ren jakt så kan man säga att det handlar ganska mycket om, det är inte så mycket ren, det är ganska mycket gå. Åt de jävsko och nacho chips. Nacho chips i Solvay, San Diego. Hur är det? Ja. Coors Light och nacho chips. Oh, okay. Så har vi gått lite fel. Vi gick, fick en 3 kilometer extra på slutet. Vi har ätit lefse och macka. Ja, det vart ju klassisk norsk manér, matväg. Du går in och äter? Ja. Alltså man ska vara efterklok, då hade vi kunnat hålla ihop. Ja. Eftersom vi har sett, det hade varit bättre eftersom vi såg ju en stor bock. Ja, det är sant. Jag såg ju er tur och ni såg mitt. Ja. Igen, att imorgon ska vi ju jaga, det är ju vår sista dag här, jag och Jens. Ja, men du kunde ju, om du skiter sig imorgon kunde du ju stanna en dag till. Ja, exakt. Mm. Men liksom, om du inte skjuter imorgon, om du har sista dagen, då får du ju, inte ge dig. Nej. Då får du ju köra tills det... De stod och betade såg det ut som. Det hoppas inte det. Nu har jag ju sett det igen. Och jag som spottar dem. Jag är inte helt förvånad. Men nu ska bössan laddas. Jag tror att vi ska springa upp över krönet där. Vi har dem på ungefär 400 meter. Det ser ut att vara ett gäng på 20 djur. Men det är viktigt att du inte skyter första simla, men nej, simla i bak. För att den första simla som lager ledarsimla, det är gammal fin simla. Hon ska vi pröva att bevara. Och gärna om du ser dig med lite grenar på. Vi kan pröva att få den. Det här är ju en trogen vän. Sak och TRG har jag hängt med i många år. Den är tung som ett as. Men det är väl värt mödan när det är dags att skjuta. Oj,
nästan rakt i ansiktet. Hon var rädd för någon bort i det. Han ligger och siktar där, men hon var varm. Ja. Det ligger en kar och siktar där. Ja, ser fan orange massan härifrån. Det står en ute. Ja, men helvete, man. Det är dame uten. Och han ligger och siktar där. Oj. Hur driver man? Lägg dig! Fan alltså. Vi kan nog hit för det här sånt som tar ut. Det är vi klar. Långt det. Långt är det. Det var ju spännande. Vi fick in dem på lämpligt skotthåll. Men de gick ju omlott. Så smyger vi upp på en bergskam. Och då var det lite drygt håll. Och så sen ser vi att de har upptäckt någonting lite längre bort. Och då ser du att det ligger ju en annan jägare och siktar på dem. Ja. Och så vart de längre och längre i halsen. Och plötsligt så stupade ut en dame i fullt tvärsprång rätt mot dem. Och då har gjort. Det enda som gick fritt hela tiden, det var en liten bock. Och den får jag inte skjuta, utan den simmar jag ska skjuta. Nej, han har den blicken. Nästa krön, då kommer jag se dem. Kul att se. Det var ju långt, väldigt långt. Fick ju slita liksom. Har du siktat på den? Jo, siktat på flera stycken. Men? Sitt i från björnjakt, nu har vi fått någon trigger freeze. Nu blåser ju på bra. Karlfjälle. Jakob har precis upptäckt en flock hjortar. Nej, renar. Ja. Renar. Jakob har precis upptäckt en flock renar. Upp från den vita stora stenen där upp mot toppen. Så vi ska försöka smyga på dem nu. Jakob får precis om det blir att jag kommer ner 200 meter. Så den är inte lös. Det var ungefär här. Det här nere vi såg dem. Så man kan gå upp i den här ringen. Här ser man ju, här har de gått. Pälsen fastnar i gräset. Den har rullat så här redan. Överallt här. Här tror jag vi har en lekplats. Alltså att de har parat sig här. Simlan och storbocken rullar runt här i gräset. Och lämnar såna här spår efter sig. Vi har siktat ett gäng bockar som ligger precis på kammen här borta. Vi vet inte om det är fler renar, men Oskar här, vår kompis, han har en licens för en liten bock. Okay. Och det finns en liten bock i gänget. Jag hoppas det. Jag ser skit. Och det kan ju också finnas kalv och sik. Det kan fort vara något mer dyr, inte sant? Vi ser bara kammen, så kan det vara mer dyr bak kammen och kan vara mer. Så vi, både jag och Jens, kan också göra oss redo för att skjuta, men det är framförallt det Oskar som... Det är första igen, men han stod föran en annan stor en. Så mot förhålla han skulle. Men det var kul upplevelse. Jag började precis nistras, en och en halv mil till bilen.
transportsträcka som är över. Så spottar Jakob flocken här nu. Så prøver å komme oss ned når det er vind der på bakgrunnen. Og da er vi på hold. Ja. Da blir det rent. Precis här var vi exponerade, så, men jag tror att det gick bra. Jakob sa så här, ingen får stanna, vi bara går. Hoppas på det bästa. Längst fram. Kalle, längst fram. 200. Va? Okay. 200 meter. Nummer två framifrån, men nummer två är en kurv. Kalle, längst bort är en kurv. Ja, jag ser. Ja. Passar den där sista bocken då? Jakob tycker sig höra träffen, men jag får som en obehaglig känsla i hela kroppen. Måste gå ner och hitta min innan vi börjar kramas. Jag vill se. Efter att vi, alltså hela gänget, har gjort eftersök i typ en timme, så konstaterar vi att det måste varit bom. I jakt är det en så hårfin linje mellan succé och fiasko. Jag hade sån ångest, det känns som att jag skulle spy. Alltså kämpat sådär länge och sen misslyckas totalt. Alltså mäktig upplevelse. Det känns som vi har gått konstant dagens ljusa timmar i 6 dygn. Vi har sett ren, nästan kunnat skjuta ren. Vi har inte sett ren, vi har inte sett ren. Och nu var vi i princip på väg tillbaka till bilen. Jag, min och Kalles sista jaktdag. Och så säger guiden, där är flocken. Och så gick vi ner efter en bäckravin, ner i ytterligare en ravin. Och så skulle vi komma upp där man tänkte att nu blir det god läge. Bara borta. Helt plötsligt så ser vi någon stor bock. Och så ser vi ju, ja, jag vet inte, är det 100 renar som går förbi oss? Vi får inga lägen. Och kalvarna var ju på drygt jäkla håll. Och vi såg bockarna kom närmare storbockarna. Och de får vi inte skjuta.
upp på nästa höjd. Och då lägger vi oss och så känner jag, men nu, det är ju nu eller aldrig, för nu blir det snart mörkt. Och strax efter skjuter jag och den här rasar ihop i skottet. Det är inte jättenära till bilen och den här ska bäras ut. Men ja, jättehäftigt. Det finns två lymfeknuter på bägge sidor här. Där finner vi den ena. Och så tar vi hjärnpröven. Buen upp mot skalltaket. Där var CVD-pröven tatt. Medan Lillove tar ur sitt djur går några av oss vidare. Vi hittar flocken igen nere vid sjön och jag får en andra chans. En andra chans att fälla min kalv. En andra chans att få lämna fjället med en bra känsla i magen. Jag ligger riktigt! Jävla grej. Shit! Hur gick det? Jag bara skakade efteråt. Bössan klickade först också. Nej! Vi kom fram, då låg de där lokorna. Man får inte skjuta på liggande. Åh, oh, så jävla skönt. Oh. Jag tänkte så här, jag säljer den här jävla bössan. Jag kan inte helst aldrig skjuta längre än 30 meter igen. Så ställde sig simlor upp, men alla kalvar fortsatte ligga. Och så var det någon kalv som reste sig, och sen gick de inte fria. Så var det två kalvar som gick fram mot Dia. Och sen gick den, en av dem fri. Och då sköt jag den. Så gick de iväg, och då låg den kvar med en stor luftbubbla från lungan. Oh. Alltså fy fan vad skönt, jag börjar nästan grina. Jag bara vilken... Det sista som händer. Vi har ju gnuggat målet idag. Alltså fan vad vi har fått slita för det här. Didn't I make a sense? Tell me why. You put it on a fence. Boys don't cry. Det är bra stycke i förhåll till förvaltningen. Nu har du skött en liten, i förelångland, förutsvis liten kalv. Ja. Och det är ju det ideella. Det är det. Dem du ska ta ut så att de stora än får lov att vi är. Detta är ett bra gärning. I've been pushing away everybody I love. I don't know what to do. Need a sign from above. Du, har du så bra nu? Hoppas du hittar storbocken. Ja, kämpa. Hoppas ni hittar några älgar. Ja, men stort lycka till. Tack. Ja, tack för de här dagarna. Vi tre drog lott om vilken licens den skulle få. Jag fick storbocken. Nu är jag ensam. Mina vänner åker vidare, men jag är kvar inne i det sista för att jaga min dröm. Min storbock. I am out here alone, 'cause there's nobody left. Nu har vi kämpat i flera dagar, gått mil efter mil på fjället. Skavsåren blöder, kroppen värker, tankarna far runt. Tänk om jag inte lyckas? Tänk om jag aldrig mer får en sån här chans? Det känns verkligen som att den här dagen är min sista chans. Sen är det över. Det är så fantastiskt att vara här, mitt i min dröm. Men det är inte riktigt samma sak att göra det själv. Jakt för mig handlar mycket om gemenskapen och dela motgångar och framgångar tillsammans. Om några timmar är det mörkt och jag måste vända hem igen. Jag får kämpa för att hålla hoppet uppe. Okej, vi tar en rejäl promenad åt det hållet ändå. Så är det ju en flock där.
på, jag vet inte, 5 kilometers avstånd kanske. Nu ska vi smyga 5 kilometer i den riktningen här fanns. Oh, I've been seeking forgiveness, 'cause I know I was wrong. Oh, I'm running out of time, I have to stay strong. Sett en ensam bock på så pass långt håll att jag tänkte kolla om det är lite mer förstoring. Kanske en bock till. Grundplanen var ju att gå runt och så komma närmare in på de här vi såg. Det är i alla fall en bock. Det var lite svårbedömt på storlek på den, så att vi går ju också och letar efter mer. Jag vet inte vad jag ska säga. Det står typ brutala bockar. Typ 450 meter bort. Alltså jag måste smyga dit och försöka skjuta. Läpparna också, eller? Det är så här svinkul, men det är också lite så här lättnad. Alltså det blir ju nervöst liksom, och den känslan av att ha lyckats liksom. För wanna take that part of me and leave it.